Elva 40 polynomet otti 4 polynomet otti 4 det blev svart så tar jag då aha vad vill den okej okay. 84 x sätter här med 28 x upphöjt till 2 sätter här med 63 kan i faktorform skrivas a det blir här med bx sätter här med c i parentes i kvadrat det är den som vi skulle leta efter bestäm talen a, b och c. Okay. Ska vi titta. 63, det är 9 gånger 7. Så 9 gånger 7 är 63, ja. Bara för tydliga. Ja, jag skriver här. Vänta. Okej, okay. Nu mer plats då. Är 9 multiplicerat med 7. Jag tittar inte på negativ just nu. Senare. Den här också är 7 multiplicerat med 4 multiplicerat med x upphöjt till 2. 84 är jag inte säker. 84. Dividerar med 7 om det går. Nej, det går inte med 7. 84 dividerar med 7. Det gick faktiskt. Det är 7 och 12. 7 och 12. 12x. Mm. Nu har vi där nu. 7. Men jag skulle föreslå att vi har negativ istället då. Negativ 7. Varför det? Därför att jag vill göra x upphöjt till 2 som negativ, som positiv. Alltså jag vill göra så här 4x upphöjt till 2. Det är den som jag vill göra. Så då måste jag ha negativ 7. Så jag vill sätta in negativ 7 där, negativ 7 där. Vad händer här nu då? Om jag sätter in negativ 7 där, då måste jag sätta in också negativ 12 där. Mm, då blir det mycket enklare. Så subtraherar vi en 12x. Och sen adderar vi med 9. Och ser vi att den här är 3 gånger 3. Och det här är 2x multiplicerat med 2x. Så om vi kan hitta mellan termen då. Vi har negativ 2 multiplicerat med första termen är 2x. Multiplicerat med 3. För 4 gånger 3 är 12. Då är vi klara. Så har vi negativ 7. Då har vi 2x. Subtraherar med 3. I parentes i kvadrat. Så vår a. Här skriver jag här nu. En annan penasik kanske. Vår a nu då är det negativ 7. B är det 2. C är det 3. Inte negativ 3. 3 ska det vara därför det minus där redan.